Jag håller på och monterar dekalen. Du och jag designar den här åt en kund. Maximilian lackar bilen. Och sen sa kunden att han ville ha hjälp med en liten design. Och då han kollar på lite. Han kollar på bilden där. På lite gamla historiska racerbilar. Och han ville ha hjälp och designa till dem. Så vi gjorde det i datorn. Och då var det så jävla bra. Han var så jävla nöjd. Han sa det. Fixa fram dekaler. Så Rapchap. Bålänge. Har hjälpt oss att trycka ut dem. Och sa kunden att montera också. Och jag tänker inte på hur mycket som ligger på mina axlar. Så jag sa absolut. Vi kör på för fan. Det är väl inga problem att sätta på dekaler. Klockan 7, eller när vi gick hem igår då, ja då var jag klockan 7-8 där. Då sa du och jag till honom, imorgon när vi kommer att montera dekalerna omgående på den här bilen. Direkt imorgon bitti bara. Direkt imorgon bitti monterar honom. Nu är klockan 3. Och det har varit ett ständigt kaos. Det var en gubbe kort här inne och det stod en Cadillac CTS-SUV här med headers bitti. Så att vi har väl skruvat panik med den och den kunden var på väg. Vi har varit precis klara med det. Så det är väl det jag håller på med för tillfället. Vi har datorn. Så det här var den hade som till början som jag kunde hade en dialog om. Nu var klockan 4 max. Bra tempo ändå. En timme. Det är typiskt Nina så här, men du är på onsdag. Det ser väl ut att vi kan ta emot en container då. Den kallaste dagen på hela året. Då ska Nina ha en container. Ska vi kunna flytta vår verksamhet lite söderut här. Just på den här tiden. Annars har tio sådär till bra dagar, om det inte var så att det är jävla väder.
friska kylan här. Kör. Kolla. Det måste vara en röst där. Det där är en röst. Dagens ungdom. Alla är ryssar. Hej och välkommen. Hem till. Hem till mig. Ja. Så är det tacos. Välkommen. Och så den där mössan. Vad är det för rova i den här då? Det är en 340. 340? Tänk om den helkat mot den här rummen. Men gud vad kul det hade varit om vi bara bränner upp huvudet när det var någon mer som hade problem med huvuden på någon annan bil på någon lås. Men det är ju inte fastskruvat här ändå. Skruva fast. Så. Oh. Vad var det jag sa? 340. För en gångs skull så känns det som att jag hade lite koll. Coolt. Vad är det här, Nina? Styrsel. Nej. Jag har ingen aning. Det är AC. AC? Vi har i alla fall några kunder som vi ska röra oss till. Vi står och väntar på att bilen ska komma hem. Men den är inte såld. Nej. Det är det du säger. Nej, den här bilen är en sån där bil som många vill se. Så att jag har en lista som jag ska börja ringa. Jag vet precis vem jag ska börja med. Mopar är rätt lätt sålt i Sverige. Ja, och i Finland. Finland? Finland. Åh, jag kan ju du får ju ta de finska samtalen. Ikaj, pojkala, ikaj, ikaj. Jag ser att jag är i Deutschland. Det ser ut som du jobbar på en finlandsfärja också. I maskineriet eller något. Vart har servapumpen? Vad är det här då, Nina? It's my car. Kan du hoppa i för att vi ser? Tror att min mamma blir skitsur om jag säger att det är min bil? Åh, är det han som har betalat? Men vadå, är det här samma som den där Klara Norén eller vad hette hon då? Nej, hon hade en 911. Visst har jag så? Ja, och du hade rätt. Fan, men lillebrorsan hade gett. Jag har verkligen inte velat sagt att du hade rätt. Nej, nej. Vad pratar du om? Nej, men det är någon... Saga Norén i Bron. Hon hade en 911. Nina bara, jag har köpt samma bil som Saga Norén har. Nej, det är det inte. Om jag hade fel på en siffra, 911, 911. Mm. Mm. Rätt ska vara rätt. Rätt ska vara rätt. Nu har jag ett sånt där problem igen. Aha. Man sitter så jävla långt ner. Sjukt att det kan vara ett problem. Mm, nej, jag tyckte det största problemet för den här bilen är att det är så fula fälgar. Om man skulle ha skurit av fälgarna liksom så här, så har satt på lapp på dem. Du, vad tror du om jag hade dunkat upp dörren? I för centrumen är ju bra. Det hade varit så jävla kul. Centrumen är helt klart jättebra. Känns det bra eller? Ja, absolut. Vet ni om man öppnar dörren? Kolla här då. Titta den här knappen. Här öppnar man dörren. Coolt va? Helt så sjukt. Men man kommer ingen längre fram heller så att jag kommer inte kunna köra den här. Nej, så är det. Nej men lite elkonvertering då. Nu som jag ser bland miljömedveten. Hur går det med? Hur går det med miljöpartiet egentligen? Jag är ingen miljöpartist. Jag är för Ebba Busch. Ja, ja. Men, oj. Spela paddel och åka elbil. Skitsamma. Jag är jättenöjd. Ja, det ska du vara. Den är jättefin. Med en liten elkonvertering så kommer jag bli ännu nöjdare. Lite tuffigare färger. Sänka den. Vi måste sänka den i alla fall. Men jag tror inte. Ja, de här är lite funtiga. De är så fjuttiga liksom. Ja. Man ser ju hur mycket det är som vill komma ut. Det är så trångt. 65 Björk Riviera. Oh! En sån här jäkta är en ljusblå Hedemora. Ja. Superfräm. Men vi har haft några såna här. Det är jävligt svårt att ta dig på allvar. Jag vet. Ska jag ta med den jävla fula? Men den är jättevarm och god. Det är så sjukt att vi lyckas alltid liksom på till någonting när det är 41 minus. Det var sant. Men titt vilken fin bil. Den här är tuff. Alltså jag älskar modellen.
Vi sålde ju sen på farm inte. Ett år också. Här står det. Keys, runs and drives. Men grejen är oftast när man kommer hem så står det ju do not run, do not drive. Nu stod det ändå runs and drive. Får jag höra? AC-pump. Ja! Ska jag gå ner i motutrymme igen? Sluta filma mig nu för fan, jag blir okej. Det är väl det hemskaste eller det värsta kanske med att ha den här ja. Funktionen på ugnen eller ha en pizzeria överhuvudtaget, det är värmen. Ja. Det är sällan trevligt att stå och vara helt dyngsur bland folk. Ska vi få ut dem? Ska jag räcka lite också tycker jag. Fan, nu är jag egentligen jävla klar. Ta en sista pizza för att se vad fan folk äter. Kvalitetskontrollen i efterhand. Ja, det sist. Men det jag alltid tänkt på är att när jag köper så mycket pizza på stan, jag får ju aldrig någon rabatt. Har du någon sån där kund som du kan ge lite eller så? Som, jag menar, en kund som alltid kommer. Ja, alltså har vi några bra kunder, de gynnar vi gärna på oss. Sen har vi liksom inget, vad ska man säga, lojalitetsprogram att du får alltså, stämpelkort. Nej, men när man kommer till, när man har fyllt en helt soptunna här i verkstaden, när man har varit en hel helg och vecka. Och du har ingen bättre priser med det? Nej, får du liksom inte ner dem. Alltså, för det är bara att bli för att fria. Det är bara de som kör ut, det finns bara en fria. Man gillar ju ändå bra. Ja. Och så, du gillar bra. Ja, man gillar pizzan som helst. Ja, bra. Ja, det är därför som är då. Då är ju pizzerian som är vinnare då. Äta upp med hinder. Det känns som att jag jobbar i en pizzeria. Jag tycker det känns jättehär. Välkommen till min pizzeria. Vad heter pizzerian då? Pizza. Minas pizza med en sätta. Ja. Det är så. Minas pizza. Här. Mannen, myten, legenden. Pizzakillen. Han är ungefär inte riktigt ut som en pizzabagare. Ungefär lika mycket damm som vi. Han ser. Fast jag tar ut det på pizza istället. Nej, men varför att pizza gör liksom väldigt alltså, du har ju väldigt mycket problem framför dig och du löser dem jävligt snyggt. Ja, det mitt sätt att bygga custom container. Mm. Så då vart det en pizzeria igen. Det var för enkelt att bygga en food truck. Jag tänkte på Pontus, vad fan ska jag ha gjort för någonting? Jag köper en container här med restaurangcontainer. Och det går. Det går. Det går. Det är inte skitbra, men det går. Mycket mäck. Men nu har vi sett till att vi har fått i oss lite pizza här i alla fall. Och glass. Och... Ja, för fan. Så nu är vi supernöjda. Men du har ett lite mer permanent ställe också. Jajamän. I Falun. I gruvan håller till. Normalt sett. Och sen har vi rör oss hela världen den här. Hela världen till och med.
hela världen. Snyggt. I alla fall från Falun till Säter. Oh, så nej, jag råkar nämna att vi har en steppvänner, vet du. Mm. Så att nu... Mm. Var på väg ur cateringverksamheterna, men nu har jag fått en ny tanke. När man tittar på steppvänner där så... Och jag och Max, vi är livrädda och säljer den. Ja, men vi behöver inte sälja, vi gör ju... Eller ja, kanske. Jag tänker, vi kan ju, det är inget som hindrar dem från att sälja keper och pizza i samma bil. Precis, exakt. Jävligt bra. Köp en keps, få en pizza på köp. Ja, 400 kronor skepa. Ja, exakt. Ja. Nu, tusen tack för idag. Tack väl. Fan vad skoj. Ja. Pizza. Åk till Falun och prova pizzan. Så nästa avsnitt då har vi gjort om steppvännerna. Rött som julen när det är klart. Hör, tjena mig. Tvinga Erik här. Men säg att det var ett kul skämt. Det var... Det var dödsroligt.